Välkommen till veckans rap med JCP. Den här veckans tema är som ni ser sport. Vi ska även prata en del om grammatik, verb, substantiv och adjektiv. Men sport kommer vara vårt huvudtema. När jag var yngre så höll jag på med en hel del olika sporter. Min favoritsport var fotboll och jag spelade fotboll nästan varje dag. Jag tyckte fotboll var hela livet ett tag. Så innan jag började rappa så var fotboll min stora grej och passion i livet. Jag spelar tyvärr inte fotboll längre idag. Vem vet, kanske jag hade varit där med Pocky och grabbarna. Men istället så är jag fotbollstränare för flera olika lag. För jag tycker att det är minst lika roligt att se andra lära sig och bli bättre på någonting som de tycker är kul. Jag tycker alla ska få möjligheten att utöva en sport om man vill. Men min stora passion är som ni vet rapmusik. Och därför ska vi nu fortsätta med veckans rap. Med temat sport. Vi kommer även blanda in verb, substantiv och adjektiv. Och varför är det bra att ha i en rap? Det ska ni få höra. Vi kör. Så, nu ska vi alltså börja skriva på veckans rap. Och leta efter veckans rimord. Vid det här laget så vet ni ju redan att det går 1, 2, 3 rim. Så jag ska inte tjata mer om det den här gången. Utan har ni inte sett det tidigare, gå tillbaka och kolla på första videon. Där går jag igenom steg för steg för steg hur man skriver en raptext. Då är det dags att börja hitta på rimorden till våran text. Och jag tänker eftersom att temat är sport så ska vi använda oss av sporttermer i slutet. Eftersom att vi har substantiv, adjektiv och verb med så ska vi använda oss av substantiv. Och substantiv är alltså namn på ting, till exempel boll och ring. Och därför tänkte jag att vi kan börja med första ordet och ta bollen. Första ordet, bollen. Och det är alltså namn på ting, så saker, sånt som du kan ta på. Penna är också ett substantiv. Och vi fortsätter. En boll kan du använda när du spelar fotboll, när du spelar handboll, när du spelar basket, tennis, pingis. Ishockey, nope. Där har man ju en puck. Så det är helt annorlunda. Men jag tänker att när man spelar med bollen så spelar man ju på någonting annat. Och då tänker jag en fotbollsplan till exempel. Så då kan vi ta nästa ord som planen. Planen. Så vi fortsätter alltså att köra med substantiv som rimord. Och en plan, nu har vi ju 1, 2, 3 bollen. 1, 2, 3 planen. Och jag tänker att en plan kan ju ligga ute någonstans. Eller så kan den ligga i en arena. Så jag tänker att vi tar nästa ord som arena. Arena. I Sverige har vi ju våra nationalarena när det kommer till fotboll. Som är min favoritsport. Så har vi Friends Arena. Där svenska landslaget spelar. Till exempel. Och på en arena kan man göra mycket annat. Där finns det ju också liksom en läktare där publiken sitter. Och sen kan man ha andra tävlingar på en arena eller konserter. Men till exempel friidrott är också en sport som jag tycker om att titta på väldigt mycket. Där har man ju en löpbana ofta runt plan. Så jag tänker att vi tar arena, löpbana. Löpbana. Nu har vi 4 rader, 4 rim. Alla substantiv. 1, 2, 3 bollen. 1, 2, 3 planen. 1, 2, 3 arena. 1, 2, 3 löpbana. Yo. Och nu så ska jag skriva den här raptexten. Och i här så har jag substantiv. Och nu ska jag få in adjektiv och verb också. Jag lärde mig en ramsa när jag gick i skolan för att hålla koll på substantiv, adjektiv och verb. Med den här ramsan så blev allting mycket enklare för mig. Och därför tänkte jag att jag ska lära er den. För den rimmar lite grann så det blir lite som en rap samtidigt. Den går så här. Substantiv är namn på ting. Till exempel boll och ring. Adjektiv är sedan lär hur denna tingen är. Så som liten, rund och kär. Verb till sist är vad man gör, till exempel ser och hör. Boom!
Nu har jag skrivit klart den första raden. Och jag har faktiskt fått in adjektiv, substantiv och verb i den här raden. Som ni har till exempel. I fotboll sparkar vi den runda bollen. Planen. Kan ni hitta verben, rimmen och adjektiven i den här raden? För att göra det här enkelt så kommer jag att använda S för substantiv, A för adjektiv och V för verb. Så vi börjar med att placera ut det vi vet. För bollen är ju vårt substantiv. Substantiv. Och hur var det sen? Adjektiv dig sedan lär hur denna tingen är. Så om vi har bollen, har vi någonting som lär oss hur bollen är? Den runda bollen. Exakt, så vi tar ett A, den runda. Och verb är sånt man gör. Till exempel, ser och hör. Så vad har vi för verb här? Sparkar är ett verb. Då har vi verb, adjektiv, substantiv. I en raptext om sport. Perfekt kombination. Nu ska jag fortsätta skriva på min text här och försöka få ihop 4 rader där jag använder substantiv, adjektiv och verb i varje rad och de ska fortfarande handla om sport. Vi får se om jag klarar det. Ni kan också prova själv så checkar vi snart. Peace! Boom! Jag är klar. Nu har jag alltså 4 raders rap här. Helt redo. Och den går. I fotboll sparkar vi den runda bollen. Vi spelar på den stora gröna planen. Jag åker till en fin arena. Där kan man träna på en lång löpbana. Bam! Nu kan du kolla om du kan hitta verb, adjektiv och substantiv i alla mina rader. Kan du göra det så är det grymt. Det var veckans rap med JCP när vi har skrivit om sport med hjälp av substantiv, adjektiv och verb. Nu kan du prova skriva en egen raptext om sport. Där du kanske skriver om ditt favoritlag eller vilka sporter du gillar att utöva. Försök att använda så många av de här formerna som möjligt. Jag ska i alla fall skriva färdigt min text och sen ska jag nog dra ut och lira lite boll. Vi ses nästa vecka och ha det bra, JCP. Peace out. Veckans rap med JCP. Hoppar in i matchen, spelar med mitt lag. Björklöven, GCK, spelar in i stad. Brukar gå till parken, fotboll var min sport. Hoppa högt, springer snabbt, kunde satsat på friidrott. Jag var balling på den tiden, satte 3 poäng. Lira basket hela sommaren med mitt kompisgäng. Det glider in 95-95. Om vi pratar ishockey är jag lejonna i själ. Jag måste träna, spela, leva. Ey! Måste träna mera. Måste träna, spela, leva. Ey! Måste träna mera.